Vill du berätta lite om du har varit på det här läget så här långt som du känner? Nej, det har varit två bra träningar hittills. Det har varit kul att komma igång. Bra värme, bra planer. Så det har varit väldigt bra och längtat till matchen på torsdag. Hur speciellt har det varit för dig att få vara med? Jo, det har varit jättekul att lära känna grabbarna och landslagsledningen som är med i riktiga A-landslaget. Så det har varit riktigt kul, det är spännande och det kommer bara bli bättre. Som det ser ut så spelar du från start också här i första matchen. Har du utgått från att du har räknat ut? Nej, men enligt träningen igår såg det ut så. Vi får se hur det ser ut idag, men det är det jag hoppas få starta. En, hoppas på två. Och möta så här bra spelare, det kan bli riktigt kul. Så det blir ett bra test, så det kommer bli spännande. Hur långt har du kommit annars i dina förberedelser inför en säsong som numera är utlandsproffs? Jo, men jag har tränat på bra, väldigt bra i vinter och kört väldigt hårt, framförallt fysiskt. Så formen är fysiskt bättre än någonsin. Sen handlar det om att få upp bolltempot sådär och få igång det, så kommer det nog gå bra. Så det kan bli ett roligt år. Och det har varit då den första tiden i Köpenhamn? Jag har bara varit där och hälsat på en gång. Ja. Jag har inte tränat. Inte så mycket mer än så? Alltså. Nej, inte mer än så, men jag åker dit efter det här, så det ska bli kul att starta igång. Har du ens varit på TV innan du var ung? Yngre, menar jag. En gång faktiskt. Jag spelade en turné med Bromma pojkarna, så jag kommer snart köpa ett sånt kort där, så man kan vara där hela tiden. Så jag gillar sånt där. Vad bra att bussen parkerade här precis framför oss också, med motor och allt. Ja, hoppas att de... Ska vi flytta oss lite kanske? Ja, cool. Ja, vi flyttar oss lite hitåt, tror jag. Jag hör vad du säger. Vad är det framförallt du vill förbättra och tror att du kan förbättra under din tid i FCK? Framförallt så är det, jag vill bli ännu aggressivare. Man vill bli bättre både offensivt men också defensivt. Man är ännu aggressivare när man möter bättre spelare. Och sen handlar det om att förbättra det inlägg och sånt. Inspel som man kan göra ännu fler poäng. Fasta situationer som jag tar mycket, så det är framförallt det. Sen är det lite grejer i spelet, men framförallt aggressiviteten och spetskvaliteten att kunna göra ännu fler poäng och sånt som, ja, vi sticker ut väldigt mycket om man gör. När du säger aggressivitet, något specifikt du tänker på? Nej, men liksom, ju högre upp man kommer man möta ännu bättre spelare, så i framtiden så hoppas man att komma på högsta nivå, och ska man då möta Hazard, då måste man vara jävligt jobbig mot den och vara aggressiv och på den hela tiden. Så det är lite sådana grejer, men det kommer man få med tiden och det är någonting man tänker på hela tiden att utveckla. Vänsterback är ju annars en position där det går lite upp och ner och där det finns utrymme att plocka åt sig plats i A-landslaget. Utgår från att du har sett lite på hur det har sett ut tidigare. Det är lite lättare där, kan man tänka. Vänsterfötter har alltid lite lättare. Det finns inte lika många. Jo, men det är klart man har märkt det. Det finns ju några framför mig nu och det är bra spelare, men det har varit lite olika som har spelat hela tiden. Så det är klart man ser möjligheter där, att gör man det bra så kan man få chansen. Så jag hoppas på att göra det bra här nu, ett bra läger, och sen fortsätta utvecklas i FCK, så får man se vad som händer. Men det är målet att slå sig in här en dag liksom.